tid 1 under första perioden har Djurgården ledningen med 0-1 genom nummer 17, Matej Vucic. Vid tid 1.57 i första perioden utvisas nummer 29 i Spånga. Lian Frisk, 2 minuter för bakning. Spånga åter fulltaget. Vid 4.22 in i första period utökar Djurgården ledningen till 0-2 genom nummer 17 igen, Matej Vucic, assisterad av nummer 22, Miriam Sannebro, och även den andra assist från nummer 3, Fredrik. Thank you.
I say.
Vid 14-18 i första period utökar Djurgårdledningen till 0-5 genom nummer 14, Anton Frodell. Assisterad av nummer 21, Martin Nivell. Och även en andra assist från nummer 12, Adam Lorenzi.
Mindre än en minut kvar av första perioden. Thank you.
Vid 3.06 i andra period utvisas nummer 20 i Spånga, Albin Lidmark, 2 minuter för interfering. Många återfullt av det. Vid 5.24, ja, vi har nått ett fulltaligt och jag skulle säga att vid 5.24 in i andra period så utvisas nummer 21 i Fånga, Daniel Tagels, 5+25 för kicking. Fångas straff sitts av nummer 11, Melvin Lind. Thank you.
Oh!
tror jag. Det står 2 minuter av matchen.